Jag förstår inte den här besattheten med paddel. Om du hittar en lokal och smäller upp paddelbanan här, då har den betalt sig själv efter 4 månader. Sen är det bara en jävla sedelpress som står och pumpar in pengar. Vem är det som säger det här? Alla säger det här. Alla vet det. Man är dum i huvudet om man inte öppnar en paddelhall idag.